fortfarande så väntar vi på att få visa Backyard Babies live från Hawaii-scenen. Men vad är det som händer, Arvar? Det är en kabel som har pajat. Det är alltså ett ljudfel ifrån ljudbordet på Hawaii. Så vi väntar på att det här ska fixas. Vi ber så hemskt mycket om ursäkt. Så fort vi kan gå ut så går vi till konserten. När såg du Backyard Babies första gången? Backyard Babies såg jag första gången 94 på en ungdomsgårdsspelning. Det var på den tiden alla hade, eller inte alla, men både Nick och Johan hade kritblonderat hår ner till midjan och hade låtar med akustiska gitarrer och grejer. Det var lite mer Bon Jovi över på den tiden. Det har tuffat till sig ordentligt sen dess, kan jag säga. Har de verkligen tuffat till sig? Det kanske vore ännu tuffare att ha den stilen nu på något sätt. Ja, fast jag tror inte riktigt att de själva skulle vilja köra det stuket heller längre. Men vi pratade om det här med senaste plattan, om de verkligen kommer att kunna slå igenom i stora världen. USA, England. Vad tror du om det? Jag vet inte. Det är klart att det finns ett sug efter ett stort rockband. Det märker man om man åker runt i USA och lyssnar på radiostationer, att rockstationer, de kör ju Van Halen och Guns N' Roses. Ja. Så att det behövs ju ett stort band som vill axla den manteln. Sen om Backyard är rätt band för det, det vet jag inte. Men det finns ju ett behov, helt klart. Men jag tycker att det är lite konstigt att de inte har lyckats redan, eftersom de ju har turnerat jättemycket i USA. De har gjort massvis med klubbspelningar runt om hela landet, till exempel. Det kan ha att göra lite med att de har turnerat med mindre band, visserligen kräddiga band, men ändå band som i USA kanske ses som rena underground garage rock and roll band, och att man inte har nått fram till de stora stadion. I Europa nu har man till exempel varit förband till AC/DC, som jag tror är en perfekt grej för att nå ut till en publik som inte skulle höra talas om Backyard Babies annars. Nej. Det är alltså så att vi fortfarande väntar på att en kabel ska repareras. Vi tar och tittar på ett reportage så länge. Här är de. Mår ni bra, Hultsfred? Ja! På gitarr, nu också sång Drägen. Kan jag låta på den här plattan? Låt mig kalla för Stavård, ungefär så här. Får se lite jävla händer upp i Hults idag, Fred! So I'm running down the stairs, so I won't get scared. But that's alright with me.
berätta om saker som har hänt. Oh,
Our first single, our new album. Making enemies is good. Making enemies is good. Making enemies is good. All loose and necessary. Far too much to gain. Go down, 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 down. All the pain. Oh, all the toxin on the water. Just bet I don't bleed. Why you just feed me, babe? Feed me, babe. That's all I need. And making enemies is good. Brand new age for you. Making enemies is good. Yeah. Mine don't matter. Why make your monkey young? Now swing back and say, you make an easy man's a hundred things. I don't need your fake ass, boy, you silly gun, sit on me. You got a bad name, fuck yeah, enemy. Making enemy seems good. I got a brand new ace for you. Making enemy seems good. We'll be right back.
Är ni fortfarande med? Sen kom ihåg det här. We'll be right back.
show's not for you, it's for me. Too dumb to make some finger. Too dumb to make some finger. Hey! One man refugee changes each part of the plan. Planning them out of my life. When I like you do, keep my go. Switch to channel 2. When I'm trying to prove what I do is not for you, it's for me. Too tough to make some fear. Too tough to make some fear. Boy! Hello! Yeah, somewhere deep inside, she's on fire.
Ja, först ut på Hawaii-scenen var Backyard Babies och vi fick ju bra ljud till slut. Faktiskt så tror jag att ni där hemma har bättre ljud än de framför scenen, för det blåser rätt mycket här i Hultsfred och tydligen så är det så att ljudet blåser bort lite. Helt ja, det är Steve Kulting gästspela och då sätter jag mina stålar på att det blir en gammal Foster Pussycat-låt som heter Babylon eftersom han har scratchat på den förut. Okay. Sen skulle jag gissa, de hade ju två videor från Total 13-plattan varav den ena, Look at You, inte har kommit än. Så jag tippar på Babylon och Look at You. Hur länge ska man vänta innan man går upp på scenen? Det där är en klassiker. Det pinsammaste som finns, det är band som väntar för länge så att jublet har slutat när man äntligen masar sig upp. Mm. Jag tycker så där lagom, nu låter det som de är på väg upp igen. Alltså, vi ska se om de kommer här. Men jag tycker man ska vänta lagom. Det ska fortfarande vara jubel. Stämningen ska vara kvar. Det ska inte vara så här så att man kan gå och ta en kaffepaus och sen gå upp igen. Okay. Vi går tillbaka till scenen för extra nummer. Här är Backyard Babies. Shut up!
Hultsfred, vill ni höra en låt till? One, two, one, two, three, four! Look at your view, I'm stuck on show. Maybe I'm wrong, but maybe I'm right. You cannot pull black and white. You don't to be rock and roll star. No matter who you are, it's all the same, you're really bad. Oh, man. Billy, gonna have myself a bomb. When I don't care, feel like how why when I'm on top of the why. Don't get a fire, coming through. I gotta kill enough, but I love those. Everybody wanna dance with me too. Why can't I dance? I'm just in a group group. Everybody wanna talk to me. All I want is you. Feel another drink, and I just go for everything's gonna be alright. All I want is you. Yeah, all I want is you.